När du har spelat klart så är det bra att du tar hand om ditt saxofon, för då får du ett instrument som spelar bra länge. Och jag brukar göra så att jag först lägger undan munstycket. Då vet jag var jag har det och jag skyddar det och jag skyddar röret. Och så fungerar det bra till nästa gång. Jag kommer tillbaka till det alldeles strax. Sen tar jag hand om halsen. Tar av den. Och du ser också att jag försöker att inte vrida eller bända, utan egentligen bara försiktigt bara ta den rätt upp. Återkommer till den också. Har vi kroppen kvar. Och här kan det ha samlats ganska mycket kondens. Du kanske till och med rent har känt att det har droppat här ifrån klaffarna på vänster hand. Och den kondensen är bra att få bort ur instrumentet. Då kan man använda en viska, en rengöringstrasa. Och här har jag en som är en mjuk liten trasa som sitter på ett snöre. Och i botten så sitter en tyngd så att jag ska kunna få igenom snöret. Då börjar jag att sätta snöret med tyngden ner i saxofonen. Och så håller jag faktiskt här för att jag inte vill att den ska smita ut igen. Och så med koll nu på var man har sina händer så man inte slår i saxofonen någonstans, så vänder jag saxofonen upp och ner på. Och hoppas att snöret kommer ut. Det gjorde det. Där. Och innan jag börjar dra så ser jag till att jag har saxofonen i ett stadigt grepp. På något sätt som passar dig. Så. Nu är den här urtorkad. Då lägger jag den stabilt på ett bord eller i sitt etui. I halsen kan det också samlas kondens. Och den kan man ju vilja torka ur. Det finns halsviskor man kan skaffa sig. Man kan ju hålla koll på att den inte ser för fuktig ut. Du kanske tyckte att munstycket var lite trögt att sätta på. Då kan man smörja med korkfett. Dels går ju munstycket lättare och dels så skyddar du korken så att den också håller sig i god form under lång tid. Munstycket är det som allra fortast blir lite läskigt. Det kan bli lite smutsigt här uppe på och rörbladet eller röret är ju bra att sköta om. Titta gärna på hur ditt rör ser ut. Är det bra? Är det fint? Funkar det nästa gång? Eller är det så att du nästa gång ska ha ett nytt rör som är bättre att spela på? Jag brukar använda en rörhållare mellan varven för då skyddar jag mina rör. Då ligger de plant och blir skyddade och fungerar bra nästa gång. Och sen titta på mitt munstycke. Ser det fräscht ut? Vill jag spela på det nästa gång? Ser det riktigt läskigt ut så kan man faktiskt tvätta det under vatten, under kranen. Lite rengöringsmedel, diskmedel och lite vatten. Eller så kan du använda en munstycksborste, eller som här har jag en blockflöjtsborste och så kör jag igenom. Och sen lägger jag i alla delarna i mitt saxofonetui.